Hejsan och välkomna till andra veckan på den här Python-kursen. Så nu ska vi ha den fjärde föreläsningen och tala om strängar, listor och filer. Och det här är också en ganska viktig förberedelse för den första labben. Så när vi har gått igenom det här så har vi gått igenom nästan allting som behövs för den. Och mycket annat förstås. Och sen finns det några saker till som vi ska prata om på onsdag och ha en lite mer detaljerad genomgång om vad som behöver göras i just labb 1. Vi börjar dock med någonting som ser helt annorlunda ut, och det är osynligt bläck. Och vi ska sen titta på binär kodning av tecken och strängar, och objekt och attribut, muterbara objekt som är en källa av ganska knepiga saker, men också en viktig programmeringsprincip. Och sen inläsning av filer, så att man kan skriva program som läser data inte från användaren utan från en fil som kan vara hur stor som helst. Så vad är osynligt bläck? Det är sånt här som man får man får ett e-mail som vanligtvis är full med text, men nu är det bara en sån här tom, ser ut som en tom fil. För att meddelandet är osynligt. Vad skulle du göra om du fick ett sådant här e-mail? Så om du vet att det innehåller osynligt bläck, så då skulle du kanske försöka framkalla det och få fram det här meddelandet. Så nu ska vi gå tillbaka till den som har skrivit det här meddelandet. Och hen har skrivit någonting som, ja, så här: älskling, vi hade det verkligen härligt tillsammans på helgen. Kan vi träffas igen på fredag när min partner ska åka till sina kusiner? Vi måste bara vara försiktiga så att ingen ser oss och ingen får se detta mejl heller. Älskar dig så mycket, din A. Okej, då är det klart att det här meddelandet inte är menat för allas ögon. Och därför har den krypterats med osynligt bläck. Och resultatet syns i den här rutan till höger. Men du kan lyckligtvis när som helst framkalla bläcket och få tillbaka meddelandet, eftersom du vet hur man framkallar det här. Det som finns här är egentligen att meddelandet det är ju inte tomt, utan det består av osynliga tecken. Och sådana tecken har vi sett: mellanslag och tabulator. Alltså det här backslash t. Och om vi får fram de här tecknen i meddelandet, så ser det ut som här till höger. Att det består av mellanslag och tabulatorer, och därför ser det ut som om det var tomt. Okej, men finns det någon mening i de här tecknen? Ja, ska vi först titta på och hur man får fram dem. Så vi har mellanslag och tabulatorer i den här strängen, och när vi skriver en strängliteral i fnuttar som vanligt, så då får vi evaluera det här, så då får vi samma sträng, och på Pythons vis så får man det i enkelfnuttar i första hand. Så det är det, men om man istället anropar print-funktionen på den, så då får man det här tomma. Så här ser man kanske tydligare än innan det här skillnaden mellan att evaluera en sträng och printa den. För att när man evaluerar strängen så får man se stringliteralen som så att säga är ett uttryck för strängen. Medan om man skriver ut den, så då får man se strängen själv. Och den är mycket riktigt tom, inte tom men osynlig, består av osynliga tecken.
ett par andra exempel så, där man har Hello World med en tabulator i mitten, alltså slash t. Så då får vi se Hello World med en lite längre mellanrum emellan. Det finns också ett tredje osynligt tecken som är ny rad eller radbrytning. Så om man skriver hello backslash n world, så då blir hello och world utskrivna på varsin rad. Alltså det finns det här backslash n emellan. Men det vi har gjort här är egentligen en binär kodning av tecknen, där vi har använt ettor och nollor så att nolla betyder mellanslag och ettan eller nollan är skriven som ett mellanslag och ettan som en tabulator. Och nu kanske vi ser att det här är lite alltså meningsfullare, och det blir ju synligt om man ser det på det här sättet, så är en massa ettor och nollor, och egentligen är det ganska mycket mer än här, så det här visar bara liksom början på den. Men hur som helst, så nu kanske vi börjar ana hur det här har gjorts när vi har kommit så här långt. Det är nämligen baserat på en binär kodning av strängar. Så vi kommer ihåg att allting innerst inne i datorn är kodat med binära tecken med ettor och nollor. Och det gäller inte bara heltal och flyttal som vi såg i föregående föreläsningen, utan också bokstäver. Den vanligaste, eller mest kända kodningen, är ASCII, American Standard Code for Information Exchange. Okay. Idén är att tecken kodas som bytes, så varje tecken kodas som 8 bitar. Och det finns lite struktur där, så ni kan se att A börjar från tal 65, som är ju den första tecknat efter 64. Ni kan också räkna ut att man kan på det här sättet koda 256 tecken. Det är inte bara bokstäver utan också siffror, specialtecken och naturligtvis de osynliga tecknen. Först ska vi se att här att stora A och lilla A kodas olika. Så man börjar de små bokstäverna lite senare i ASCII från 97, men sen kommer de i alfabetisk ordning. Medan siffrorna kommer tidigare, så siffran 2, alltså tecknet 2, kodas som tal 50 och inte som tal 2. Så där ser man tydligt att datan gör en skillnad, och ASCII-koden gör en skillnad mellan talet 2 och siffran eller tecknet 2. Och sen så här, mellanslaget, ett osynligt tecken, kodas som 32. Det finns sådana där ASCII-tabeller, det brukar det finnas i slutet av varje programmeringsbok. Men när man har tillgång till Python så kan man lika gärna slå upp dem när man behöver. Så det finns en funktion som heter ORD. Och ORD av tecknet A är 65, som vi lovade här. För tecknet 2 är det 50. Men sen när man försöker ta fram ORD ABC, så då får man ett typfel, för att ORD kan bara hantera ett tecken i taget. Och ni kanske redan anar, så det vi vill göra i den här lilla övningen är att vi ska koda hela strängar som består av många tecken och inte bara enstaka bokstäver. Men vi kommer dit ganska snart. Sen den motsatta, om man har en ASCII-kod för ett tecken,
så finns det en funktion som heter CHR eller char, och tillämpat på 66 så får man nästa bokstaven B, stora B. Och dessutom så går det här CHR mycket utöver ASCII. Så här har vi ett större, en större ASCII-kod, eller ja, inte längre ASCII-kod, utan det är något som heter Unicode som har kommit senare. Och där finns det koder för inte bara de här våran latinska alfabet, utan också för arabiska och kinesiska och nästan alla möjliga tecken i världens språk. Så här har vi någonting från det kinesiska alfabetet, eller ja, characters, som kan betyda stavelser eller ord. Och på samma sätt så kan man räkna ut Unicode-koden för ett kinesiskt tecken. Så Python hanterar hela Unicode, så som de flesta moderna programspråk gör. Men Unicode är byggt på det sättet att det är en utvidgning av ASCII. Så hela Unicode är 64 bitar, alltså det är 8 gånger längre än ASCII-koder. Men de Unicode-tecken som råkar finnas med i det gamla ASCII, så de kan också representeras med 8 bitar, så att man sparar lite utrymme och också gör det lite lättare att programmera med gamla programbibliotek och så. Och den här kodningen av Unicode heter UTF-8, som ni kanske har sett på många ställen. Alltså, om inte annat så någon sorts felmeddelande, eftersom det finns många program fortfarande som har problem med UTF-8. Till exempel i webbläsare kan man se tecken som inte hör till de första 7 bitarna av ASCII, till exempel O, Ä, Ö, så de kommer ofta fel, eftersom Unicode, antingen är det inte kodat till Unicode eller UTF-8 eller Unicode, ja, det kan vara vilket som. Och även om till exempel webbläsaren väntar sig Unicode UTF-8 eller tvärtom, att den är kodat till UTF-8 men webbläsaren är inställd på någon annan kod. Okej, men då får ni förklaringen av de felen där skandinaviska bokstäver ser konstiga ut. Så det beror nästan alltid på det här kodningsproblemet. Hela ASCII-tabellen, så det kan vi förstås skriva med en vanlig for loop. Så vi kör A, eller ASCII-koden i range 256 upp till den sista. Och sen skriver vi ut A och char av A, alltså ASCII-koden och det motsvarande tecknet. Och först kommer det väldigt många osynliga tecken. De sista av dem var i mellanslaget 32, eller hur? Det finns också något tecken där som skapar ett beep-ljud när ni kör den här loopen, så det är lite lustigt. Från 33 börjar så många specialtecken, interpunktion och sådant. Och från 65 börjar de stora bokstäverna. Och sen finns det de små bokstäverna från 97. Och sen i slutet så finns de skandinaviska tecknen. Ja, eller andra, oftast europeiska språks bokstäver med accenter. Och den här senaste delen, alltså efter 128, så de hör till så kallat 7-bits ASCII, alltså inte 8-bits, som är bara liksom hälften, ja, så många. Och eftersom det var American standard, amerikaner som skapade det här, så det finns fortfarande väldigt mycket mjukvara som bara stödjer det här 7-bits.
som inte har de skandinaviska tecknen. Också ett problem som man kan se i olika sammanhang. Hur kan man skriva en lite snyggare ASCII-tabell? Så vi använder ungefär samma teknik här som i multiplikationstabellerna i föregående föreläsning. Så vi har två nästlade for-loopar där vi skriver rader och sen varje rad har sitt eget tillägg till kolumnerna. Så ni får undersöka den här koden. Jag fick också prova det här några gånger så att det inte blev återigen sån här off by one fel som man ofta har med när man jobbar med range. Men vi såg också att det är ganska många osynliga tecken där. Och jag har gjort lite handjustering, till exempel när man har tabulator eller nyradstecken och man använder print här, så då blir det faktiskt inte något tecken synligt, utan det blir liksom en långt mellanslag med tabulator eller hopp till nästa rad med nyrad. Så jag har gjort ett par sådana justeringar. Men på det här sättet kan man alltid ta fram en fullständig ASCII-tabell, och man kan också göra det till senare delar av Unicode, så om man till exempel vill ha en snygg tabell av alla kinesiska tecken, så då kan man lätt få fram det. Så vi kommer tillbaka till våran osynliga bläck, och vi ska ha en krypteringsalgoritm, och det kan som vanligt ska delas upp till olika funktioner. Så det naturliga här är fyra olika steg. Så först för varje tecken så räknar vi ut dess ASCII-kod. Sen konverterar vi den här koden till ett binärtal. Sen lägger vi till nollor i början av koden så att längden blir exakt 8. Det här är viktigt för att man ska kunna sen dechiffrera den här, eller framkalla den senare. Och sen ersätter vi varje nolla med ett mellanslag och varje etta med ett tabulatortecken. Man skulle kunna göra det tvärtom, men vi har valt på det här sättet. Dels på grund av att nollorna är lite vanligare än ettorna, så eftersom så många tecken finns i dem har första biten noll i 8-bitars ASCII, så ja, därför har vi valt på det här sättet, men man kan givetvis välja på ett annat sätt också. Bara det är entydigt vad som är nollan och vad som är ettan. Och här är den lite mera detaljer för den här algoritmen, så vi jobbar för varje tecken i texten, så det är tydligen en for loop över en sträng. Sen räknar vi ut ASCII-koden, och det kan vi göra med den här ORT-funktionen, standardfunktionen. Sen konverterar ASCII till ett binärtal, så det gjorde vi i föreläsning 3 med det här DECTOBIN. Sen lägger vi till ettor och nollor, så vi lägger till nollor i början av koden så att längden blir exakt 8. För detta måste vi skriva en ny funktion, och det här kallas för padding. Så man liksom lägger till lite värdering till den här för eventuellt för smala ordet. Och sen till sist så med en enkel for loop så ersätter vi varje noll med ett mellanslag och varje etta med ett tabulatortecken. Så vi såg här att vi redan hade ORT och vi hade DECTOBIN. Så nu gör vi de nästa stegen, så PADBIN. Och först så importerar vi binaryconv.py så att vi kan använda dess funktioner. Och som de kan anropas med prefix BC eftersom vi förkortar det här med det här S-ordet.
Så vi använder här bc.dectobin utav ord av c. Så hur gör vi padding? Så ett intuitivt sätt att göra det är att vi har en sträng för binärtal, bin, och sen har vi en önskad längd, n. Då räknar vi ut att vårt behov, need, är 8 minus längden av bin. Okej, okay. Så låt oss säga att vi har bara den här binären är bara 7 bitar, så då behöver vi en nolla till. Om det är 6 bitar, så då behöver vi, till exempel om det är en siffra eller en interpunktionstecken, så då behöver vi 2 nollor. Så för i in range need, det vill säga från 0 till det här, alltså till exempel om vi behöver en, så blir det range 0,1, vilket är samma som bara listan av 0. Okej. Så då gör du det här bara en gång, annars 2 gånger eller 3 gånger, eller hur många need du behöver. Och vi lägger till det här nollan till början av det här binära som vi redan har. Och sen returnerar vi det vi har fått. Här finns det en quiz, så vad kan gå fel här? Garanteras det verkligen att alla strängar får längd 1? Det är väl klart att det inte garanteras, eftersom det kan hända att vi har använt tecken som är utanför den här ASCII-enkodningen. Så då behöver vi, blir de där binärerna redan längre. Och det här padding, ja, den har ingen effekt, men det är också att vi kommer att få tecken som är längre än 8. Så programmet som det ser ut nu, så det funkar bara för den här 8 bitars ASCII. Okej. Okay. Men det, när vi vet den begränsningen, så då är vi ganska trygga med den. Varför behöver vi padding egentligen? Ja, det kanske ni redan har listat ut. Så, vi vet att inte alla binära tal, alltså om vi använder dectobin, så då kan talet börja med antingen en etta eller en nolla, och dess längd varierar. Så låt oss säga att vi har ett tecken som kodas med 7 bitar och ett annat som kodas med 8 bitar. Och när vi lägger ihop dem, då får vi en sträng av längd 15. Men vi vet inte ens att den består av 2 bokstäver. Den kan bestå av 3 som har längd 5, eller den kan bestå av 2 så att den första har längd 8 och den andra längd 7, eller den första har längd 7 och den andra längd 8. Så det är lite samma problem som man har när man försöker tolka svenska sammansatta ord. Så om nu man ser bara ordet påskägg, så kanske vill man av misstag uttala det påskägg, för att den här gränsen inte är synlig. Och gränsen är inte synlig här heller, utan gränsen räknas ut bara från att varje tecken representeras av exakt 8 bitar. Okay, därför är padding viktigt. Men när vi har det, så då gör vi det här text-to-bin, som där vi tar en text, och sen så här har vi en lite annorlunda programmeringsmönster. Vi skulle kunna göra det på samma sätt som någonstans innan, att vi använder plus mellan strängar. Men vi gör det här via listor, så för att det här är en teknik som kan skala upp till mycket längre filer.
kommer till detta senare idag, och det är också något som är viktigt för labb 1. Men titta här, så vi börjar med att bin är en tom lista. Alltså vi börjar samla de här bytes i en lista. Och för varje C i text, att då ser jag nu en bokstav eller något annat tecken i texten. Så då bygger vi ord av C, som är liksom ASCII-koden i decimal. Den kör vi dekto-bin, så att vi får den här binärkoden. Och sen kör vi padding till längd 8. Okej. Okay. Och när vi har det här byten, så gör vi append på den i bin, så vi lägger till den här nya byten till listan bin med hjälp av det här append funktionen som vi ska förklara alldeles strax. Och sen i det här laget så har vi en lista av bytes, som är en lista av strängar. Alltså det är inte riktiga bytes, utan det är en, hur ska man säga, representation av bytes som strängar. Och sen så kör vi en annan lite ny sorters funktion som är join. Och det här join betyder att vi tar varje sträng i den här listan bin och sätter ihop dem genom att vi har en annan sträng i mitten och den här bara en tom sträng. Så effekten är att de här bytes i listan bin, så de läggs bara ihop utan någonting emellan. Så ni förstår väl att man kan inte till exempel lägga in en ett mellanslag, eftersom då skulle det förväxlas med kodningen. Vi skulle kunna lägga in ett nyradstecken, men det är onödigt. Eftersom vi vet att längden är 8, så då kan vi bara sätta ihop dem utan att ha något tecken mellan dem. Sen resten av det här text to invisible består av att vi byter ut nollor till mellanslag och ettor till tabulator. Och här är det, eftersom vi får argumentet till bin to invisible från den här binärkodningen, så kan vi här helt enkelt bara säga att vi för alla andra tecken än noll så lägger vi till T, alltså tabulator. Och sen joinar vi precis på samma sätt, så det är samma mönster som innan. Och sen sätter vi ihop allting, text och invisible, så vi tar text to bin, som var det på föregående sidan, och sen applicerar bin to invisible på det. Och då kan vi kryptera våra hemliga meddelanden med osynligt bläck. Så nu ska vi titta på vad som händer där med det här join och append lite grann, för att det är ett nytt begrepp. Och när det gäller boken, så är vi nu i stort sett så idag så jobbar vi i kapitel 5, som är om strängar och listor. Och i boken så finns kapitel 4 emellan 3, där vi hade helt alla flyttar, så vi har hoppat över till kapitel 5. Det finns väldigt lite beroenden mellan 4 och 5, annat än att det är 4:an som introducerar det här begreppet objekt och attribut. Och det gör den i termer av grafikprogrammering, där
de här objekten är grafiska objekt som rektanglar och cirklar och sådant. Men vi gör det här nu med strängar och listor istället för att vi vill förbereda oss till det här Lab 1 som är ett program för textanalys. Så vi kommer in i en ny värld, så att säga, världen av objektorienterad programmering. Det kan ses som en abstraktionsnivå ovanför funktioner, så att det är liksom i många professionella program och programspråk använder den här nivån, till exempel C++ och Java. Men som sagt redan i slutet av föreläsning 2, så i C++ är det inte obligatoriskt att använda den här objektnivån, medan i Java är det så. Och Python, på samma sätt som C++, så där är det, här är det frivilligt om man ska använda objekt. Och oftast är det så att det är klokt att inte använda objekt för allt, utan bara där det verkligen gör en nytta, så att programmen är lite enklare att skriva och att förstå. Så vi ska säga mer om objektorientering som sådant efter den här sommarpausen, där vi kommer in i grafisk programmering, där nyttan är väldigt tydlig. Medan här använder vi objektorientering mest på grund av att Python har bestämt att vissa av de där grundläggande objekten ska vara objekt, alltså strängar och listor ska vara objekt, och för att förstå vad vi gör så måste vi introducera de där objektbegreppen. Men det kommer också med några praktiska fördelar som vi kommer att se senare, som man kan göra effektivare program med objekt. Sen toppen av objektorienterad programmering är att man definierar egna klasser av objekt, och det kommer först senare i boken, men vi kommer att ha det strax efter sommarpausen också, eftersom vi använder det sen i Lab 2, där vi bygger en visualisering och animering. Men huvudskillnaden där är, man ser det ganska enkelt syntaktiskt. Så när man har ett objekt, så man tänker att det här objektet kommer med en samling av olika funktioner som kallas för attribut, eller de kallas också för metoder. Beror lite på vilket språk man är inne i. Så, och vissa andra saker, återkomma till detta. Så låt oss säga att vi vill omvandla en sträng till en sån här aggressiv format där allting är omvandlat till versaler, så vi vill ha hello i stora bokstäver. Och då finns det en funktion som heter upper, eller för uppercase. Men man kan inte bara applicera upper till hello, eftersom det finns i standardbiblioteket ingen funktion som heter upper. Däremot finns det ett klassattribut som heter upper, och istället för att applicera upper till hello så skriver man hello.upper och inga argument som helst. Okej. Okay. Och då får man det resultat som man ville ha, alltså hello i versaler. Och det som är lite knepigt i Python, eftersom det är en blandning av objekt och icke-objektprogrammering, att det kan vara svårt att veta vilka funktioner som är vanliga funktioner och vilka funktioner som är klassattribut. Så vi tar en annan, så det är längden på en sträng. Och vi försöker skriva på samma sätt som upper, vi skriver hello.len, och då får vi felmeddelandet attribute error, str object has no attribute len. Okej, okay, där har vi det. Däremot har vi len av hello
lika med 5. Okej. Okay. Så hello är en vanlig funktion. Dessutom så i Python kan också attribut användas som vanliga funktioner genom att man har som prefix namnet på klassen. Så str är klassen i vilken upper är ett attribut. Och när man tar str.upper så det är en funktion som kan appliceras på hello och då har den samma effekt som hello.upper. Så det är kanske det lättaste sättet att förstå de här attributen i början. Att de är som funktioner som istället för att ta det argument som man förväntar sig att de ska ta, de liksom de klistras till argumentet med punkt och tar inga argument. Varför upper är ett attribut och länge tänkte en funktion, så det verkar inte finnas några tekniska skäl, utan det är enligt Guido van Rossum, så det är en human computer interaction fråga, så han tycker att det är lättast så, det är lättast att förstå len som en funktion, men sen vet jag inte varför det är lättast att förstå upper som ett attribut, så det finns en diskussion här bakom den här länken till exempel. Så det är någonting som gör det kanske lite jobbigt med Python, att det inte alltid lätt att veta om någonting är ett attribut eller en vanlig funktion. Men det finns den här korrespondensen. Och det är väl så att folk kan välja lite grann, så vissa är väldigt förtjusta just objektorienterad programmering och sen vill, när de själv skriver funktioner, så vill göra så mycket som helst med objekt och attribut. Medan vissa är mera bekanta med sådant som C eller Haskell, där man använder funktioner men inga objekt. Och då skriver man på det här funktionella sättet. Så min egen bakgrund är ju mest i funktionell programmering, och därför tycker jag att det är viktigt. Men samtidigt så jag sa också att lära sig Python när man redan har lärt sig något annat programspråk, så det är lite som att lära sig norska när man redan kan svenska. Och visst, när man har lärt sig lite norska så vill man uttrycka sig så norskt som möjligt, så då är det kanske känns coolt att använda de här attributen och objektorienteringen. Men ni får också välja lite grann själva. Men det är mest i grafiken som vi kommer att ha i lab 2 som det är objekt på sin plats verkligen. Så vi sa att ett objekt är en samling av attribut, och strängar har till exempel det här upper, sen finns det capitalize, så det är något som man måste skilja från upper, eftersom capitalize omvandlar bara den första bokstaven till en stor bokstav. Sen finns det någonting intressant, det här count utav L, så den räknar hur många gånger L föregångar kommer i hello, 2. Och sen det här join som vi har redan sett, så om man har en tomsträng, så då skulle tomsträng join ABC, så då skulle man bara få strängen ABC, men när vi lägger till hello i mitten så då får vi A hello, B hello, C. Så här finns stringmetoder från boken, och många av dem kommer att vara användbara i lab 1 till exempel, och andra övningar. Visst, många av dem skulle vara ganska lätta att definiera själv, men det är ändå bra att veta om de finns tillgängliga. Till exempel upper. Så när man kan ASCII-koden så är det väl lätt att man
hur mycket det är nu. Så man lägger till, om man vill göra en bokstav från liten till stor, så då subtraherar man 32 från ASCII-koden. Och då får man den motsvarande stora bokstaven. Sådana metoder som kanske också användbara ganska snart att när man vill skriva snygga tabeller eller annan dokumentation eller meddelanden. Så vi har gjort det innan med det här enklaste sättet att sätta en tabulator emellan. Så här har vi Sveriges yta som är 450 295 kvadratkilometer. Och om man har en lista av länder så kan det bli mest ganska snyggt, men ibland så om till exempel landsnamnet är väldigt långt så då kan det hoppa över till så att säga nästa kolumn. Och ett snyggare sätt att göra är det med de här justifieringsfunktionerna L-just och R-just som definierar kolumnernas storlek, så de finns också i den här tabellen. Sen finns det någonting som är nästan magiskt, det här format-metoden, där det finns mycket notation för hur man kan ha en sträng med en blandning av siffror och argument som placeras i tomma platser i strängen som i sin tur representeras av såna här krullparenteser. Och där har man två argument, Sweden och sen den här ytan. Och sen så definierar man i stort sett samma sak här, alltså justifiering på vänster och höger. Det blir ett tecken kortare därför att i print, så print sätter ett mellanslag mellan de här argumenten. Här är ett annat exempel om snygg avrundning, lite snyggare än i det här round-funktionen. Eftersom det tar också hänt till signifikanta siffror. Så vi räknar ut folktätheten i Sverige genom att dela folkmängden med ytan. Och vi får en sån här decimaltal. Och vi är bara intresserade av tre signifikanta siffror. Så då kan vi använda också det här format. Men det här lite mystiska syntaxen 0:0.3 och då får vi 23.0 så som vi vill. Men så det finns mycket som man kan göra med de här strängmetoderna och speciellt med format, men jag lämnar detta i QA-klassen och det finns också en mycket mera beskrivning i boken. Det är ganska mycket sådana där detaljer som egentligen inte är så djupt intressanta för från liksom vetenskapliga eller datavetenskapligt perspektiv, men det är ja, tekniska saker som är bra att kunna när man vill skriva ett program som till exempel skapar snygga dokument. Okej, jag tror att det är en lämplig tid för en paus här. Och nu tillbaka till föreläsningen. Så vi hade formatering av strängar och nu ska vi gå till en annan sak som heter indexing och slicing. Så indexing har vi redan sett, så man kan ta en sträng och sen i hakparenteser en siffra. Och sen får vi
tecknet från motsvarande position. Så hello av 0, det blir h. Det som är nytt, och det är det här slicing, som man kan ha tecken från någon position fram till någon annan position. Och det här har samma logik som range, så att det är från och med det första talet, men till och med det andra talet minus 1, så hello från 1 till 3, så det är E och L. Fram till 3, så det är samma som 0 till 3, så det är H, E, L. Från 3 och framåt, så blir från 3 till slutet, och 3 är ju den fjärde bokstaven förstås, eftersom vi börjar från 0, så det blir LO. Och sen liksom det som finns i liksom gränsfallet är när man lämnar ut båda argumenten, så det är hello med kolon och då är det hela strängen. Och sådant har vi ju inte i range-funktionen som vi minns, så man måste ha argument där. Men det beror på att range görs liksom separat, medan det här slicing görs alltid från en given sträng, så det finns naturliga gränser där. Det som är lite fiffigt med slicing är att det finns också negativa index som räknar från slutet. Och där är minus 1 det första. Så det är lite annat än att 0 är den första, men minus 1 är den sista. Men man förstår väl att det inte skulle vara minus 0, eftersom då minus 0 är samma som 0, så därför räknas det minus 1 från slutet. Och minus 2 är L, alltså det här näst sista L:et. Sen har man på samma sätt som i alltså tidigare, så har man slicing, så från början till minus 2, så då blir det HEL, eftersom minus 2 är det sista L:et, och det är till den positionen minus 1. Och på samma sätt som minus 2 till slutet, så det blir LO. Och här måste man verkligen säga upp för off by one fel, så man ska liksom testa och prova alla användningar av slicing tills man är väldigt säker på att man gör rätt. Så det var strängar, och nu kommer vi till listor. Och det som är ganska intressant i Python, så som i vissa andra språk, till exempel i Haskell, så är egentligen listor och strängar är ingenting annat än listor av tecken. Och i Python är det inte riktigt så, men man kommer mycket nära. Och det är där man ser det, att det är samma uppsättning av funktioner och operatorer som kan användas. Så man har konkatenering för både listor och strängar och listor. Man har repetition, alltså gånger någonting. Man har indexing och slicing. Man har len-funktionen. Av någon anledning anges de i motsatt ordning i boken. Och sen kan man iterera med for. Och sen har man membership check med in-operatorn. Och den finns också för strängar. Så det finns ingen skillnad i de här tabellerna egentligen om vad som är tillgängligt. Så man kan tänka på strängar som listor av tecken, men det är inte riktigt så i Python. Även om det är så i Haskell-språket som jag nämnde. Men listor som objekt har ganska annorlunda metoder än strängar har. Och här finns en tabell med dem. Och vi har tittat på egentligen en av dem som är append. Och vi kommer att titta på mer av dem senare.
count är också gemensamt med strängar och ja, vi ska inte gå igenom alla de här nu utan titta på ett par av dem. Så här först sådant som är likheter mellan strängar och listor. Så låt oss säga att vi har strängen 1666 som är alltså en sträng och inte ett tal. Och sen har vi listan där vi har fyra tal 1, 6, 6 och 6. Så när man kör count på strängen med den här tecknet 6 så får man resultatet 3. Samma sätt som med count av talet 6 i den här listan XS så är det 3. Okej, fungerar på samma sätt. Plus fungerar på samma sätt som man lägger till strängen A till S så då får man A1666. Och man kan lägga till listan A till listan XS och då får listan ett element i början. Det här A. Strängarna. Men man måste vara lite noggrann så man kan inte lägga till bara strängen A till listan av strängar. Då får man type error. Så man kan plussa lista med en lista och sträng med en sträng men inte blanda dem. Däremot det som är också lite speciellt för Pythons listor eftersom Python inte har statisk typning att listor kan innehålla element av olika typer. Så en lista kan ha både strängar och tal, som är fallet här. Och det är inte möjligt oftast i statiskt typade språk. Så det var en skillnad, alltså sådana små skillnader mellan listor och strängar som i övrigt är oftast ganska lika. Men sen får vi någonting som är en större skillnad i det här att med muterbara objekt eller mutable eller förändringsbara där man kan göra mutationer på objekt. Ska vi kalla dem för mutantobjekt kanske? Så lista är en sådan mutantobjekt. Så om vi definierar XS som listan 1, 2, 3, 4 då kan vi ändra ett element i listan så vi kan ha en tilldelning av XS index 0 är lika med 0 och då blir XS listan 0, 2, 3, 4. Jämför med strängar så vi skapar strängen 1, 2, 3, 4 och då sätter vi första bokstaven till 0. Och då säger Python att det är ett typfel. String object does not support item assignment. Och det här är den stora skillnaden att listor är muterbara, mutable och strängar är inte det. Egentligen det här är också lite så där godtyckligt val i Python som de har gjort. Det skulle inte behöva vara så. Men så är det, så man måste vänja sig vid det. Så det kan man, det som är väsentligt för muterbara objekt att de kan ändras på plats så att säga. Så när man anropar en metod, här så har vi återigen den här listan 1666. Sen anropar vi den här metoden reverse, xs.reverse. Så då vänder den om listan. Den räknar inte ut något värde när man bara skriver så här, utan det händer bara någonting till listan som är den lista som är sparat i minnet. Så om man till exempel tar typen av xs.reverse så då är klassen non-type som är samma type som för print när man applicerar print-funktionen. Så det är bara en händelse som alltså man kan också kanske säga att det är en sidoeffekt av evaluering av det här. Att det här returnerar inget värde men det ändrar någonting i minnet.
Men sen kan man evaluera XS igen och då får man den här reversade listan. Medan återigen, om man försöker göra det här samma för en sträng, så då får man felet attribute error, stir object has no attribute reverse. Och med såna här allmänna generella termer så säger vi att strängar inte är muterbara. Men visst skulle vi vilja vända om en sträng, så det är ju ganska roligt att man kan skapa såna här strängar. Till exempel vända om namn och sådant. Så vi ska titta på hur vi gör det, men först lite teori om vad som händer för att man ska förstå det här från grunden, eftersom det finns många, många saker som man går fel om man inte är medveten om det här. Skillnaden mellan muterbara och icke-muterbara objekt. Men om man vet det här så kan man också utnyttja det här muterbarheten. Så nu ska vi se hur. Vi kör här ett program och vi skriver i den här skärmen vad som händer i minnet. Så när man tilldelar strängen hello till x, så då skapas ett objekt i minnet som är strängen hello. Och jag skriver i parenteser x genom att för att säga att x refererar till det här nu skapade objektet. Då kör man x lika med x.upper. Då har man kvar objektet hello i minnet, men man skapar ett nytt objekt hello i stora bokstäver. Och x refererar till det här nya objektet och inte längre till det där gamla objektet hello med små bokstäver. Så det gamla objektet hello har blivit skräp eller garbage. Och förr eller senare så kör Python-tolken så kallad skräpsamling eller garbage collection. Så lite senare så finns inte det här hello längre eftersom det finns ingen variabel som refererar till den. Så man har kvar hello x. Men sen så har man nu definierat ett nytt objekt som är listan 1, 2, 3. Som variabeln xs refererar till. Och då muterar man listan genom att tilldela talet 4 till xs index 2. Nämligen det tredje elementet i listan. Och ni ser skillnaden här, vad som händer. Så det skapas ingen ny lista, utan den gamla listan är kvar i minnet. Men den här trean har ersatts med fyran. Det andra exemplet är när man kör reverse, ny på den här objektet. Så då ersätts den här listan med sin reverse. Men inget nytt objekt skapas. Så det behövs ingen skräpsamling här på det sättet. Och det skapas liksom ett minimalt antal objekt i minnet när man använder muterbara objekt istället för icke-muterbara. Och man skulle kanske tänka sig att det skulle vara praktiskt om strängarna också var muterbara så att man kan, ja, om man sysslar med många strängar som uppdateras mycket så att man inte skulle befolka minnet och belasta skräpsamlingen så mycket. Men så är det inte. Så det finns specialbibliotek för muterbara strängar. Men man kan göra väldigt mycket genom att faktiskt kombinera hantering med strängar och listor som kommer att se ut nu ganska snart. Men vid det här laget så sammanfattningen av allt det här är att muterbara objekt, sådana som listor, kan ändras på plats utan att skapa nya. Och icke-muterbara objekt, till exempel strängar och heltal, kan inte ändras på plats, men nya objekt måste skapas för varje ny värde. Och det här att man muterar ett objekt så det ska inte blandas ihop med att man ändrar värdet på en variabel. För att variablernas värden kan alltid ändras. Man kan, och om man ändrar det till från ett icke-muterbart objekt så då byttas bara den här
värdet till ett nytt objekt. Medan om man har muterbara objekt så man byter inte värdet men man ändrar värdet självt. Vi återkommer till detta flera gånger. Så de är ganska subtila saker och det finns några fler om objekt och muterbarhet. Men vi tar dem senare så att vi smälter de här grundbegreppen först. Och så att vi kan sen titta på när vi behöver förstå mera av de här subtila sakerna. Men vi kommer tillbaka till hur vi kan konvertera mellan strängar och listor. Så låt oss säga att vi vill reversa strängen hello. Så då kan vi använda funktionen list för att konvertera den här strängen till en lista av tecken. Och ett tecken är i själva verket en sträng av längd 1 i Python, så det är inte någon annan typ. Men nu är den här listan har 5 element, ett element för varje tecken i ordet hello. Sen kör man reverse på det här. Och sen joinar man dem med en tom sträng som vi redan såg i den här krypteringsfunktionen. Så nu får vi ole som vi ville ha. Notera att vi skulle kanske vilja köra bara str av CS, men det är inte samma sak, utan oftast när man applicerar funktionen str så då får man liksom ett uttryck för objektet, och i det här fallet får vi uttrycket ifnyttar för det här objektet som är listan. Så då är liksom list, alltså när man konverterar från, när man vill applicera listoperationer på strängar, så konverterar man den först till en lista och sen kör listoperationerna och sen joinar för att få tillbaka en konverterad sträng. Och nu någonting som vi har använt här, och man kan testa med det, att hur man skapar långa strängar. Så det finns två sätt, det direkta eller naiva sättet, att vi använder plus mellan strängar. Så låt oss säga att vi börjar med en tom sträng som en ackumulatorn S, och sen får i range till 1 miljon, så lägger man till hello, alltså man lägger till hello 1 miljon gånger. Och då får man en sträng av längd 5 miljoner. Det var det första sättet. Det andra sättet är att man har alltså ackumulatorn är en lista av ord och man initierar det med en tom lista. Och sen kör man append av hello för att utvika listan. Och sen kör man join på det för att få en sträng som vi kallar för SS. Och det är samma resultat som man kan kolla det med likhetsoperatorn. S lika med S, S true. Och listan VS har 1 miljon ord. Medan längden av SS är förstås 5 miljoner. Så det är två sätt. Och exemplen som jag har visat så har jag använt det här sätt 2, objektorienterade sättet med append och join, istället för det här naiva sättet med plus. Och det var länge så att man rekommenderade det här andra sättet i Python eftersom det var mycket effektivare. Men när jag testade nu så det verkar inte längre vara någon stor skillnad, även om jag har längden 1 miljon. Men det finns, och här kommer varningens ord. Så låt oss säga att man vill bygga en lista med konkatenering av listor. Så en lista av 1 miljon ord, XS. Och då gör man på samma sätt som innan, men man lägger till det här ordet hello i listan med plusoperatorn istället för append-funktionen. Eller metoden som här. Så då blir det så långsamt att jag måste döda den här processen med Ctrl-C.
Så plus få listor är oeffektivt, och om man bygger långa listor så ska man inte använda det upprepade gånger, utan använda append. Och förklaringen kommer från det här att plus skapar nya objekt varje gång, medan append muterar eller ändrar ett existerande objekt. Och därför blir det mycket mindre som datorn behöver göra, och mycket färre objekt som ska skapas. Det här förklarar inte riktigt att plus för strängare är okej, men det beror på att man gjorde en specialoptimering i Python ungefär 2016 som jag har googlat fram. Och det är intressant att man ville göra det för att göra Python mer användarvänligt, så att man inte behöver använda det här lite liksom inte snobbiga men så där objektorientering om man inte vill. Okej. Okay. Så egentligen om man bygger strängar så är plus ja helt okej, men om man bygger listor med plus så då måste man se upp fortfarande. Tills det kommer en ny optimering i Python någon dag, det vet vi inte. En annan sak som jag tycker, jag har själv stött på det här när jag har testat, så det är ganska subtilt, men man kan också förstå det utifrån de första principerna. Så när man gör ändringar av element i listan, så man har listan 1, 2, 3, 4, och sen kör man for i, alltså index i range length excess, alltså för alla så många som det finns i listan. Så xs index i är lika med xs index i plus 10. Okay. Så man ändrar elementet i varje position genom att loopa över de här indexerna. Och då blir xs mycket riktigt 11, 12, 13, 14. Nu gör vi någonting annat. Så i Python är det ofta onödigt att titta på indexerna, utan man kan loopa direkt över en lista eller en sträng. Och det är ju liksom det är ganska vackert att man inte behöver titta på positionerna, utan man kan titta på elementerna själva. Så låt oss försöka det. Vi har återställt xs till 1, 2, 3, 4. Och sen for x in xs. Vi kör x lika med x.10. Så vad blir resultatet? Och det här, jag visar ett resultat här, men det här är fel. Utan resultatet blir 1, 2, 3, 4. Varför det? Så det sker ingen ändring i listan i det här senare fallet. Eftersom man inte ändrar i listan, den här for-loopen introducerar en ny variabel x och tilldelar xs i position i till det, men den ändrar värdet på x och inte av xs. Och därför blir det ingen ändring i xs i position i och inte i xs heller. Så det här är, ja. Det här resultatet var fel, så det borde inte ha lämnat det här på sliden här. Det är så det blir i verkligheten. Så nu har vi allting som vi behöver för att göra färdigt vårt osynliga bläck. En algoritm för framkallning. Vi kör med motsatta steg i motsatt ordning. Så vi ersätter varje mellanslag med nolla, varje tabulatortecken med ett. Sen delar vi upp bitarna till grupper av 8 för att avskilja de här ASCII-tecknen. Omvandlar dessa bytes till decimala tal och applicerar char chr till varje tal. Så det första är en enkel for loop. Sen det andra, så där använder man, nu ser man varför padding var så bra, så annars skulle detta steg vara osäker på samma sätt som påskägg versus påskägg. Och sen så omvandlar vi testa till decimala tal med bin to deck. Och sen så applicerar vi CHR till varje tal. Och sen får vi en lista av tecken som kan joinas till en stream.
Så Invisible to Bin, så jag visar den här, den finns också i GitHub som hela den här filen, men det här är tydligen en repetition av Bin to Invisible i motsatt riktning, så vi skulle kanske vilja dela den här logiken, bara ändra alltså på något sätt vad som förändras, vilken ordning det går från noll till mellanslag eller från mellanslag till noll. Resten här, så nu här ska man titta noggrant hur man använder slicing här. Så while bin betyder att så länge det finns element i listan bin. Så i Python så kan man använda nästan alla objekt som sanningsvärden, och en lista är true om den har element och false om det är tomt. Okej, så då vi skulle ju också kunna skriva while bin inte lika med tom lista, men det är liksom inte som man brukar göra i Python. Man kan göra lite elegantare med bara bin, ja, när man vet att man kan göra det. Det är kanske inte det man skulle kunna gissa att det är så, men det naturligaste, men det är en sån där elegant grej i Python som man kan använda i vilket fall while loop över bin, som tömmer den så att man tar nästa slice upp till 8, alltså de första 8 bitarna, och appendar det till texten som i början är tom, och sen så går man över till nästa slice från och med tecken 8, och sen till slutet så har man uttömt bin, och sen till slutet så returnerar man, joinar man de här tecknen till en text. Så nu har vi både kortning och dekortning av Invisible Ink. Jag ska ge ett par varianter som någon sorts övningar som ni kan titta på, som kanske är lite mer suspekta än när man skickar ett tomt mail. Så kan man skicka en sån där mail som ser oskyldig ut. Jag undrar om du kommer ihåg vilka övningar vi måste lämna in och vilken deadline vi har. Om du inte kommer ihåg kan jag fråga någon annan och berätta även för dig om du vill. Okej, det är det som någon liksom oinitierat ser i meddelandet. Men det som står mellan raderna är det här: älskling, vi hade det verkligen härligt tillsammans på helgen, och så vidare. Så eftersom en programmerare som ser en tom fil kan kanske få onda aningar och sedan försöka knäcka koden. Men om man får ett sån här osynligt bläck som är liksom maskerat mellan raderna i ett osynligt bläck är maskerat mellan oskyldiga rader, så då är det kanske svårare att komma på den här idén att det finns någon kod att knäcka här. Men förstås är det ungefär lika lätt att knäcka det här. Det här är ett annat sätt som ser kanske ännu bättre ut, att man kodar nollorna och ettorna som mellanslag. Så att en nolla är ett mellanslag och en etta är två mellanslag. Och ja. Vi kan prova själva. För att sen göra det här till ett fullständigt program så vill vi läsa in filer. Och det täcks också i den här i boken. Men i min smak lite klumpigt sätt, så att man frågar användaren vilken fil vill du läsa in. Och egentligen så är det vanliga sättet när man programmerar för andra är att man gör det möjligt att ge argument på kommandoraden. Så att när
användaren anropar det här invisibleink.py så kan hen ge ett första argument och ett andra argument som sen finns lagrade i en lista av argument som heter argv som kommer från systemet. Alltså här är vi utanför Python, vi är inne i operativsystemet när vi ger den här kommandot. Och sen argv 0 är första argumentet till Python 3, nämligen den här Python-filen. Det ska vi vanligtvis inte bry oss om. Medan argument 1, eller andra argumentet, och tredje argumentet är det som räknas. Så här har vi tänkt så att första argumentet ger det här sättet på vilket man använder programmet, alltså om det är kryptering eller framkallning. Så här säger det att om det är develop så då kör vi invisible to text, och om det är extract eller något annat, ja egentligen vad som helst, så då kör vi text to invisible så att vi krypterar meddelandet. Och andra argumentet är ett namn på en fil, och där finns det här nya om filer, så man öppnar filen med en sån här standard built-in funktion open som tar filnamnet som argument, och det skapar ett objekt från vilket man kan läsa content som en sträng, så file.read parenteser, och då har man en sträng som man kan sen kryptera eller framkalla. Och till slut så ska man sluta filen så att den blir tillgänglig för andra program som vill använda det. Vi kommer att säga lite mer om de här filkommandona senare. Vi ska bara titta på hur det ser ut om ni inte är så vana vid filsystemet i Unix eller Unix-liknande system. Så filerna är ju samlade i mappar, eller också ja, oftast kallar det för kataloger. Och de här katalogerna skapar en trädstruktur. Så att om vi tar till exempel det här kursets GitHub-katalog, så den heter Python Course GBG, och där finns några filer, många fler än här, men ni ser idén. Så filerna är sådana här med tunna konturer. Och sen finns det en till katalog som heter data, där det finns andra saker. Så filsystemet skapar en sån där trädstruktur. Och sen finns det hur många som helst kommandon i operativsystemnivån där man kan undersöka det här filsystemet. Men här har jag bara anvisat ett par, så det är ls för att det är en lista av filer. Sen kan man ge en lista av någon annan katalog. Man kan gå till den där katalogen och man kan hoppa tillbaka från den där katalogen med punkt punkt. Så punkt punkt betyder alltid liksom katalogen över den nivå där man finns. Så från data är punkt punkt Python Course GBG. Sen cut är ett sätt att se innehållet i en fil. Och det finns många andra sätt, men det här är det enklaste sättet. Sen kan man spara outputen från ett kommando till en fil med hjälp av det här större än tecknet som kallas för omdirigering. Så om man tar en lista av innehåll, alltså filerna i data, så kan man spara det i filen datafiles.txt. Och jag har gjort samma sak här med Invisible Ink, att om man vill spara resultatet till en fil så använder vi omdirigering. Det finns också funktioner för att skriva filer till Python, men man kan egentligen göra det här också på operativsystemnivån på det här sättet för att göra det lite enklare. Så vi har kommit till slutet av den här ganska späckade föreläsningen. Det är återigen ganska lite nytt syntaktiskt i Python som behövs. Så vi har använt, på ett ställe så använder vi satsen pass som inte gör någonting, men som kanske ibland behövs av strukturella skäl, eftersom
till exempel i det där fallet, så en else-gren kan inte vara tom. Så det behövs något statement där, så pass är ett sådant som alltid kan användas då. Sen har vi den här syntaxen där name. Alltså objekt. Ja, egentligen skulle det vara exp och inte name. Jag måste rätta till det här eftersom det behöver inte vara name. Det kan också vara en sträng literal. Dot, attributnamn och sen ja, eventuella argument till attributet. Och sen har vi den här slice-notationen. I boken så är det i stort sett hela kapitel 5 som är täckt nu och lite mer om listoperationer och metoder från 11.2.2. Speciellt om hur listor ser ut som objekt. Och sen i frågestunden så ska vi väl testa de här operationerna för strängar och listor. I synnerhet om ni vill veta mer om det här format-metoden som kan göra så många magiska saker. Som också har en lite större förklaring i boken. Vi vill kanske testa Invisible Ink och sen implementera de här varianterna för mellanrader och mellanord. Till sist demonstrera filhantering i Unix med några kommandon, men inte alla, det finns för många, men de här ls och cd och cat och sådant. Och sen finns det som vanligt flervalsfrågor och programmeringsövningar i sista avsnittet i det här kapitlet 5. Så, tack så mycket för idag och vi ses igen om ett par dagar.